Stilla, stilla. Nu stjärna i boken, Håkan. Suverän bogsträng. Suveränt. Okej då. Jag väntar. Ta lugnt, ta lugnt. Ta lugnt. Hörni, pojkar. Lyssna nu noga. Det här är ingen leksak. Det är ett vapen. Nu testskjuter jag den här bågen. Får jag en pinsur nu? Ser ni trädet där borta? Mm. Lite utrymme, tack. Är det min tur nu?